Hej och välkommen till ATL-TV som den här veckan ska handla om bladlöss, Lyckebys maskiner och blommande fältkanter. Inslagen här i programmet finns i längre versioner på vår sajt och du hittar en länk här nere i beskrivningen till vår TV-sida. Men nu är det dags för veckans nyhetsprogram. Gott om havrebladlöss. Lyckegård vill vara med i hela kedjan. Och blommande fältkanter med liten såmaskin. Hej och välkommen till veckans nyhetsprogram. Det varma vädret har fått fart på bladlössen. Vi följde med växtskyddscentralen ut i fält för att leta efter skadeinsekter och svamp. Lantbrukaren som odlar det här är ju lite orolig nu då och bedömer väl att det här måste han göra någonting åt. Han följer bekämpningströsklarna och gör de observationerna som behövs. Anders Lindgren är expert på svampar och skadeinsekter på växtskyddscentralen i Uppsala. Och vi är med på hans veckorunda för att stämma av läget i fälten. Och det är helt klart havrebladlössen som invaderat. Och nu gör junivärmen och blåsten att många av dem håller sig under jord. Och då blir de svårare att bekämpa. Ja, och här ser vi det väldigt mycket bladlöss på de här stackars plantorna då. Och värst är det för alla de som tvingats så riktigt sent i år. Plantan blir ju, kommer ju efter och är mindre i en mindre storlek på den när havrebladlusen flyger ut från häggarna så här. Så att den blir känsligare då för angrepp då. Bladlössen de suger ju växtsaft ju kontinuerligt hela tiden och de kan ju bli många. Det kan bli tiotals, det kan bli hundratals på en planta då om det vill säga illa. Samtidigt så sprider ju havrebladlusen ett virus, rösotvirus. Som kanske i vissa regioner då, där viruset förekommer kanske är den allvarligaste effekten av ett havrebladlussangrepp då. Man ska vara observant på havrebladlöss, speciellt i skogs- och mellanbygd då. Efter att Gotia Redskap gick upp i Lyckegård Group i våras finns det stora planer för att utveckla bolaget. Vi har träffat Lyckegårds vd. Det tidigare bolaget Just Common Sense bytte 2019 namn till Lyckegård. Det ursprungliga bolaget startades 2008 av ekoodlaren och uppfinnaren Jonas Karlsson utanför Karlskrona i Blekinge när han tog fram det här redskapet, Combcut, för att i första hand hantera tistlar i sina odlingar. För ett drygt år sedan köpte Lyckegård upp den finska redskapstillverkaren Quickfin och deras rotorkultivator. I fjol kompletterade man ytterligare med knäckvälten Crimper Roller och återförsäljning av den franska ogrässkäraren Bionalan. Så i mars i år förvärvade man också Gotia Redskap och dess kombinerade såmaskin och radhacka Chameleon. För Lyckegård handlar det om att bredda sin produktportfölj. Vi vill vara med lantbrukaren genom hela växtföljden. Så att vi ser ju ytterligare behov av att stärka upp vår portfölj med ännu fler produkter och tjänster. Hur många enheter produceras per år nu? I år kommer vi sälja ungefär 20 kameleont och för nästa år så ser vi en kraftig expansion. Och vi tittar också över hur vi kan vidareutveckla befintliga kameleonten och skapa fler moduler och bredder som passar våra kunder. Den expansionen, är det främst utomlands eller i Sverige? Ja, den största expansionen kommer att ske utanför Sverige. Och inslagen du ser här i programmet finns i längre versioner på vår sajt. Nu på en ny adress, atl.nu/tv. Nu går vi över till nyheter i korthet. Virkesförrådet i den svenska skogen fortsätter att öka, men i långsammare takt. För 5 år sedan var den totala årliga tillväxten 130 miljoner skogskubikmeter. Nu har den gått ner till 123 miljoner kubikmeter. Det är en minskning med drygt 5%. Det visar den senaste statistiken från SLU Riksskogstaxeringen. Med DNA-teknik har SLU analyserat salivrester från betesskador i Mellansverige. Älgen stod för 97% av skadorna i tallskogen, trots att det i alla provområden fanns andra hjortdjur. En förklaring till älgens höga andel av skadorna
kan vara hård konkurrens om övrig föda, till exempel blåbärsris. Och så har vi kommit fram till veckans Instagram-inslag. Den här gången med en snygg 650 och några fastkörningar. Kolla vilken fantastisk Volvo BM 650. Traktorn är årsmodell 1977 och har varit hos samma ägare sedan den var ny. Nu har den fått lite ny väggklädsel i hytten, berättar Ida Karlsson. Delar av landet är fortfarande väldigt blött och det går tungt på fälten. Men det klarar de proffsiga traktorförarna såklart. Det tas allt fler initiativ för att gynna pollinerarna i odlingslandskapet. Vi ska till en gård i Södertälje där man uppdaterat maskinparken för att klara av sitt nya uppdrag. Carl Albert Rydemark har varit lantbrukare i 50 år, men den här säsongen testar han något helt nytt. Det är dags att fylla på den nygamla såmaskinen med blomsterfröer som han ska så in i kanterna på sina åkrar med vårsådda grödor. Bina, det är ju våra hjälpredor, speciellt med att odla raps och mycket annat. Va? Och jag menar, fjärilar och allt, insekter överhuvudtaget behöver ju ha blommor. Och den gamla såmaskinen har köpts in bara för att kunna göra det här. Och även om den gnisslar lite grann så passar den perfekt för jobbet. Och den här är ju 2,5 meter. Och den här är väl en 50-talsmaskin. Så att, men den passar ju jättebra till det här. Och många vill stötta initiativ för att skapa blomstrande kantzoner på svenska bönders åkrar. I Södertälje och södra Stockholm är det drygt 40 lantbrukare som sår blommande fältkanter i år. Allt genomförs genom Södertälje ortsförbund som fått stöd av Stockholms länsstyrelse. Och just nu som vi såg det här så är det den här fröt med hundäxing och sikoria och honungsört och lite annat. Och sen hade jag solrosor med också. Man ska ju inte gå under 15 kilo per hektar och det har vi definitivt inte gjort. Det kommer säkert att blomma bra framöver. Och så blir det senaste nytt från skogsteknikbranschen med nyheter från Ekolog. Ekolog kommer nu med 4 egna skördaraggregat. De har sin grund i SP-tekniken men har anpassats till Ekologs skördare. Aggregaten är utrustade med Ekolog Saw Control som ska minimera kaptiden oberoende av trädslag och avverkningstyp. Serien går från det minsta Ekolog 461 LF för gallringar till slutavverkningsaggregatet 761 LF. Missa inte Virkesstudion från Virkesbörsen som ligger på vår sajt. Här kommer ett kort utdrag ur det senaste programmet. Och det är ett skriande behov av virke runt om i världen. Vart tar det här slut någonstans? Ja, det är ju en väldigt spännande fråga att diskutera och försöka analysera. Nej, men att det är virkesbrist, det beror egentligen helt på att det är så stor efterfrågan som vi pratar om. Men det är också flaskhalsen i hela är ju produktionen. Alltså det tar tid att få igenom stockarna genom sågverken. Och sen samtidigt vet vi, har vi lite uppdämt då för att alla sågverk gick inte för fullt i vintras. Så det är frågan var det tar vägen. Alltså det är klart att vi ser ju att det har blivit höjningar på prislistor här under en tid. Men läser man också framåt så kommer ju inte efterfrågan på den sågade bara minska. Det är i alla fall min uppfattning. Och det får avsluta veckans nyhetsprogram. Tack för att du tittade och på återseende.